Ja, kära vänner. Det rullar lite lutar folk utbildningsprojektet. Går väldigt, väldigt snabbt. Mm. Ja, det gör ju det. Lite märkligt det där nästan. Kan man tycka. Mm. Faktiskt. Hur länge har det hållit på det här egentligen? Vi kan väl säga att sen muren föll i alla fall helt säkert, men eh, mm, egentligen då? Ja... vad har roten till det onda i den meningen befunnit sig? Mm. Ja, det är inte alldeles lätt att liksom begripa det så där om man inte bor i Sverige. Nej. Ja. Vi blir ju lite lämnade därhän av just den anledningen också. Mm. Det verkar... <laughs> ja. Vad sa han Douglas MacGregor. Ja, Vi får fan rädda oss själva alltså. Vad är det för någonting? Vi ska ju rädda oss själva. Vi är ju rädda redan. Eller var det inte så han menar, kanske? Nej. Det var det nog inte. Nej. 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 Jag vet inte. Men man kan tänka sig kanske att Ja. Man kan nog tänka sig att det är så att vi, vi någonstans måste. Ja. Visa att vi står rycken liksom själva. Att vi vill någonting. Ja. Omvärlden gör ju vad de kan för att befria sig själva, men vi kanske måste bjuda till också. Det kan ju vara så. Det kan vara så, ja. Ja. Vi måste nog anstränga oss. Mm. Det är ansträng ansträngningen som kommer att mätas. Ja. Sköt själv och skit i andra vet inte jag om det är någonting som går att bygga ett samhälle på riktigt. Nej, strunta i alla de här som inte vill förstå och så vidare. Jag tror inte det är modellen alltså. Nej. Och man kan väl säga men här tiden kvar till det amerikanska valet så ja, då kanske det är bäst, då kan det vara bäst att klara ut liksom vad som gäller och vad som kommer hända nu egentligen. Vad som står för dörren. Ja, det kan ju vara bra. Det kan man nog fan säga. Ja... Det gjordes genom tiderna största folkbildningsprojekt. Grundat på amerikansk stingoperation. Och Den här stingoperationen alltså. Den har pågått... Mm, sedan lång tid tillbaka alltså. Jättelång tid tillbaka. Ja. Intervjun med... eller som Joe Rogan gjorde med Donald Trump. Ja, Vladimir Putin kommer berätta vad vi pratade om. Det betyder kanske någonstans att då har de väl planerat någonting. Det borde väl vara så. Det är mycket som hänger i luften. Det handlar om det svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien. Men eh, hur är det då egentligen med kungahuset? Är inte de en del av det? det är I alla fall en del av grundlagarna, det vet jag bestämt. Och, och nog finns det väl några grejer angående det här med riet och annat. Ja, det där är ju konstigt alltså. Mm. Så märkligt. Hur det kan bli. Kanske Robert och Ryan, Ryan kände till de här grejerna. Madeleine, ja. Gifte sig med Chris O'Neill. Han hade väl ett bolag som hette Oppenheimer eller så var någon, var någon där. Ja, ja, Oppenheimer just det alla jävla namn. Hon var väl kompis med honom? Var hon Lise Meitner? Ja. ja, just det. Så var det ja. ju. verk. Gummifabriken där, ja. Mm. Eller gummimembranen till flygplansmotorerna, sa man ju. Ja. Men man sparade ju inga forskningsresultat för man hade så bråttom med produktionen. No. Ja, torka tårarna och eh, stå på alltså. <laughs> Fast egentligen så behöver man inte torka tårarna egentligen. Så. Ja, inte av sorg i alla fall. En tid för glädje kommer. Verkligen. Och vi skriver den 30 oktober. 2024. Det är mitt i veckan. Det är ja det är dags för ett onsdagsmys. Lite skräckis va? Lite halloweenskt. Ja. Det, det kan man ju tänka på så här faktiskt. Och Ja. Det är speciellt kanske. Jag vet inte. Dagens Nyheter gjorde ett slag i saker idag tror jag. En jättekonstig historia. Mm. Ja, det handlar om... Ja, Det var no någon sån här... sån där pumpen ni vet, alltså, som man har skurit ur. Ja, skräckgrejer. Sagornas värld. Ja, kommer ni ihåg tidningen Spindelmannen? En av huvudantagonisterna, där Gröna trollet. Där. Mm. Han hade en sån här lustig flygande vinge. Huh. Han var lite monstrisk. Ja, det var han faktiskt. Mm. Just det, ja. Och nu har man sådana här pumper då som på bilden då så står det med stora bokstäver. Vad är mysofobi? Ja, det kan man ju fråga sig. Det är en idag. dag. Mysofobi är även känt som basilskräcken överdriven och ihållande rädsla för bakterier, virus, smuts och kontamination. Människor med mysofobi gör ofta stora ansträngningar för att undvika att komma i kontakt med sånt som är kontaminerat eller bli av med bakterier, virus eller smuts. Vilket kan skapa stora begränsningar i vardagen samt försämra livskvaliteten. Jag vet inte, det, är det Lite överförligt så där, till kanske verkligheten. För utan de här bakterierna och det där... Ja... Äh, bakterier, och virus och smuts och kontamination. Utan de där grejerna så fungerar väl inte naturen helt och fullt. Va? Äh, steril miljö, kanske. Mm. Mysofobi, så undligt. Det är mycket som kommer tillbaka. Mm. Går om. Ja, vi kan ju säga att de som inte vill lyssna på det vi säger när vi gör vårt yttersta för att beskriva verkligheten så kan man nog säga att det är någon form av... De som inte vill lyssna som lider av någon form av mysofobi. De är mysofober. Mm. Det kan man säga, ja. Det är det inte märkligt hur det kan bli ibland? Eller kanske inte så märkligt? Nej, det är inte så märkligt. Ni ska som alltid ha det allra största av tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Utgör ett exempel. Det exempel som inspirerar andra människor att följa vägen till sin egen sanning som beskrivning av verkligheten utan mysofoba inslag. Ja. Det är konstigt det här alltså, allting. Det går liksom ihop. Mm. Ni ska som alltid ha det största av tack naturligtvis, även för Gå över på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på KarlNorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, det är undligt. Är det inte det? Ja, misofobia. Ja, tänk så det kan bli. Mm. Ja, det kom en grej här om vikingaåldern. 800 till 1050, men kan vi säga, att till 1066 lagd vid Hastings och så där. Och som redovisar då hur, hur vikingarna har bedrivit handel och röveriverksamhet över allt nästan. Mm. Ja, inte bort... Jo, förresten, de var ju i USA också. Ja. Så var det ju. Mm. Så undligt. Så undligt, så undligt. Ja. Och de... ja. Kolonialiserade och erövrade och, ja, och nådde Nordamerika. Och... Mm. Ja. Ja, det där är ju jävligt konstigt alltså att det... Mm. Och hemlandet då, Homelands, Danmark, och Winders, Sweden. Skandinavien eller jag säga, men Norden i alla fall. Ja. ja, det är ju det. Det är ju det. ja. Mm. Märkligt, märkligt alltså. Ja. Och det var väl konstigt att ska liksom gå igen hela tiden. Det verkar som det måste tillbaka någonstans i historien och ta sin utgångspunkt för skrivning. Mm. Det verkar inte vara tillräckligt det som har varit på något vis. Uh, undrar varför det är så? Men det kan man ju fråga sig kanske. Behöver vi fråga oss det? Nej, det behöver vi inte. Det behöver vi inte alls göra. Nej. nej. Och det här med mer liksom... Uh. Expansionen där. Mm. Det verkar ju ha varit mera liksom. Ett tull och rövarbandsföretag det där på något vis. Mm. Lite som en förlaga till de ostindiska kompanierna som sträckte sig ut lite längre bort. Mm. mm. Ja det är väl konstigt egentligen hur det kan bli. Mm. Och Vi kan väl börja med den här konstiga lättnad på Åland. Det är han den här Ålandskungen eller vad fan han heter. Ja. Han är ju där också. Ja. Han är ju kompis med Bill Clinton. Ja. Vad kan Hade han inte barnhem på Grönland också förresten? Jo, men mm. Ålandsbanken. Göran Persson. Hade inte han någon fest hemma någon gång förresten? Med en massa folk. Och vi har artister där också, hörde jag. Mm. Gamla ja, Göran, ju... Ja. Mm. Ja, och Det sägs att ja, hans kompis där, från Ukraina... Jan Eliasson, FN... Vi generalsekreterare, en gång i tiden. Ja. Han borde ju ha sett till om personalen höll på med... Vet jag vet Åkte runt och förlustade sig, fast eh, förgrep sig kan man kanske säga. På minderåriga. Ja. Mm. Och att det här dokumenterades. Lite som du där. Liksom i ropet på något vis. Oh. Kung, ja. Familjen. Brasilien, Walter Sommer, latariseringsprocessen. Drottningen Childhood Foundation. Undrar om någon ta pengar? Undrar vad det är för någonting egentligen? Kanske SEC vet. Kanske IRS vet. Ja, för det är trots allt så att de har rätt att titta nu med. efter Chris och Neil. ja Så är det ju förstås. Ja. Undrar om de hittar saker där. Ja, det några saker måste de väl ändå rimligen kunna hitta. Jag är säker på att de har hittat någonting ja, med S. EB till exempel i penningtvätt här. Det har de säkert gjort. Och, säkert någon med Ericsson också. Kanske Muter. Kanske inte rentav med Atlas Copco eller ABB. Det vet man ju inte riktigt alltså. Nej. Det kan ju vara så. Ja, de sitter ju i alla fall ihop i ett företagskluster som inte är omöjligt att upptäcka. Ens för en amerikan. Nej. Så är det ju. Det kan man ju också tänka på. I de här tiderna. Jaha och eh, ja, finska myndigheter har börjat beslagta ryska fastigheter i Finland. Det handlar bland annat om de tomter och hus som bröderna Grussner på, Grussner på Åland har kämpat för att få tillbaka i årtionden. I 50 år har Ulf Grussner tillsammans med sin bror Kurt aktivt försökt få tillbaka de hus och den som Sovjetunionen annekterade efter kriget eftersom deras mamma var gift med en tysk. Bröderna uppvaktade så sent som i augusti president Alexander Stubb i ärendet när presidenten besökte Åland. En månad efter besöket anlände brev från Försvarsmakten, berättar Ulf Krusner. I det brevet står det då att det ja, ger en grundlig och lugn förklaring till att Finland tyvärr inte kan göra någonting åt saken. Så jag har haft det klart för mig men jag har samtidigt inte gett upp hoppet, säger Grusjne. Plötsligt rör det på sig. Helsingin Siamat, Sanomat rapporterar att Finland har börjat beslagta fastigheter som den ryska staten äger här. Eh, till dem hör då bröderna Grusne, brödernas barndomshem och de annekterar markerna på Åland. När HBL ringer upp Grusne på tisdag Förmiddagen är han berörd. Han har precis hört nyheten så, och, och försöker smälta den. Det är tydligt att beskedet väcker känslor efter alla år med engagemang i frågan. Det kom så himla plötsligt, säger han. Den plötsliga vändningen är positiv, en lättnad. Vi är egentligen inte ute efter att få tomten tillbaka. Det är inte så att vi behöver den, men, men vi vill inte att ryssarna ska ha den. Nej. En av fastigheterna på listan är det ryska vetenskaps och kulturcentret i Bortretöle. Grusne förklarar att hans och brödernas stora, stora oro är att Ryssland ska börja nyttja, utnyttja tomten mitt på Åland och i ett Finland som tillhör Nato, till exempel för att sätta upp signal, en signalspaningsmast. Tomten är på 100 000 kvadratmeter uppe på ett berg. Barndomshemmet är idag förfallet, men helheten kan vara attraktiv för Ryssland, tror han. Vi har länge tänkt på att det här känns väldigt otryggt. Ännu ingen från myndighetshåll tagit kontakt med bröderna Gryssner. Ulf Gryssner säger att det för honom är oväsentligt om det är staten, landskapet eller kommun, Saltvik, som tar över fastigheterna. Bara det inte är ryssarna. Ja. Det kanske finns finska saker i Ryssland. Då kan de ju tjingsa för tjingsa, liksom. Eller jag vet inte. Kanske någon annan har tänkt så. Men det är ju neutralt det där. På något vis. Ändå. De har ju, varit, de har ju separat lagstiftning i några fall. Ja. Är det där finsk då då? Om det är separat. Verkar inte det här någonting? Verkar halta någonstans där va? Jag tror det. Vi har inte sett det sista av det där i alla fall och inte av kungen heller. Kungen av Åland alltså. Som är kompis med Bill Clinton. Mm. Det är ju konstigt. Sammanlagt rör som 40 fastigheter och aktielägenheter i Finland. Det rör sig om fastigheter och lägenheter runt om i Finland. Det ska handla om exempelvis det ryska vetenskaps och kulturcentret i bortre Töle och en fastighet på Drumsö. Fastigheten på Drumsö ska vara värd 10 miljoner euro enligt om att och mina kulturcentret i Töle beräknas vara värd 7 miljoner euro. Enligt Yle skulle utsökningsverksamhet och utsökningsverket också ha beslagtagit en strandfastighet nära Åbnäs garnison i södra Kyrkslätt och en fastighet i ja, så år. Tomten i Kyrkslet ska enligt Helsingin att vara värd 2 miljoner euro och användas av ambassaden. Det är ukrainska företag som har ansökt om konfiskeringarna. Ett av bolagen är det statsägda gasbolaget Naftogas. Företaget eh, ägde gasreserver och lager på Krim som Ryssland annekterade 2014. Gasbolaget vill nu att pengarna till ersättningarna ska tryggats, tryggas. Bland annat genom att tillgångar beläggs med kvarstad och tas i beslag. Ja... Vad ska man säga? Mm. Ja, det är nog som det är. Ja... Oh. grejer, ja. Det är konstigt. Jag kan tänka på Rumble in the Jungle. Det är 50 år sedan. Mm. Jag var på klassresa i Nyköping där på torsdagen efter den här onsdagen, när den här matchen gick. Mm och hörde förfärliga sagor om Nyköpings gästabud. Ja, ja hacka ur med någon gristand eller vad det var. Ett vildsvin, en vildsvinsbete kanske. Jag minns inte så noga vad, hur de sa. Men... Ja, vi var tittade på den här gropan i alla fall då också. Det kommer jag ihåg. Ja. Och sen gick vi förbi så där med löpsedlar på. Och då hade Ali slagit man. Mm. Och sen kom ju den här låten också med Johnny Wakeling. Just det, den också. Insire. Ja. Belgiska Kongo, ja. Och det där var ju märkligt. Och för att minnas det här så... ja spänningarna runt stormatchen i djungeln fortfarande aktuella. Det är en lång artikel i och för sig, men, eh, men man, det var många som minns det där fortfarande. Liksom, snacket gick kring det här, men det, var ju också, det handlade ju om den här kolonialväldesfrågan. Men frågan är ju om inte man sopade över den. Leopold var väl rätt så dum i huvudet ändå? Va? Det tycks ju ha framgått. Ja. Och, och de som var inblandade i övrigt var väl inte riktigt med på banan så där överdrivet mycket. Nej, det var nästan så att vissa delar av det här eventet var väl nästan rena provokationerna skulle man kunna säga. Så kallade de för sportwashing. Mm. Ja, då fick det bli en annan konflikt, lite annorlunda istället. Sköts från de förhavarna som hade förevarit. Mm. Till att bli en sportgrej istället. Då kunde man då skräna på varsin sida. Det var inte så många som skränade på George Formans sida. Det ska man väl ha klart för sig. Och för att säkerställa allt det här så... Ja... Det var ju konstigt alltså. Han hade med sin chef. ja och det här var ju sju år efter att han hade blivit av med tungviktstiteln och han dömts till fängelse för att han vägrade vara med i Vietnamkriget. Alltså. Ja. Tre år hade gått sedan Högsta domstolen gett honom upprättelse. Ett halvår tidigare hade den nya världsmästaren, den sjuåring George Foreman gått med på en titelmatch. Skulle ha ägt rum i september men det hade blivit ytterligare sex veckor försenad och nu var det ögonblicket framme. Då då. Och, och, och stämningen var extatisk och, och ja... Uh, hade det varit en nä, likvaka i som ett par minuter tidigare. Teamet kring Ali oroade över vad som skulle komma skulle. Uh, hade var, varit grav allvarligt. Ali hade försökt muntra upp dem. Ska vi dansa? Vi ska dansa. Men det skulle inte bli någon dans den här morgonen. Nej. Ett halvt sekel hade gått alltså. Ja. Uh. Nu sen dess. Den legendariska titelmatchen mellan Ali och Foreman. Som såldes in till en miljard tv-tittare. Rumble in the jungle. Ja, omständigheterna som gav som politisk laddning åt mötet är så bekanta att det skulle kunna vara idag. Konstigt. Det verkar vara rätt mycket klagomål i dagens läge. Men det verkar vara den här djupa staten som ligger bakom och, och drar på sig ja, väldigt mycket Frostig kritik. Mm. Ja... Och idrotten hade under 60-talet gått från att vara en distraktion från politiken till en arena för samma Det var med sport som USA visade upp för världen var man hävda var ett egalitärt samhälle där alla fick en chans att göra klassresan oavsett hudfärg. Men det var också på arenorna som denna bild ifrågasattes. När amerikanska idrottsstjärnor idag knäböjer för att markera mot strukturell rasism, med tydlig inspiration från 60-talets företrädare Tommy Smith och John Carlos, som på OS i Mexiko 68 hade sträckt sina behandskade nävar mot himlen i stöd för Black Power-rörelsen. Jag vet inte ändå, alltså. kan det vara så? Precis som det nu? Black Lives Matter och allt det här. Det är det bara en förlängning på det här? Alltså. Det är samma jävla skitstövlar bakom alltihopa? Fortfarande samma gamla reminiscenser från ostinska kompaniernas dagar? Ja, jag vet ju inte, men jag misstänker att det är lite åt det hållet faktiskt. Ja, och i tomrummet efter Ali har alltså George man kommit in i bilden här Forman hade vunnit sitt os i Mexiko 1968 och han hade med glädje viftat med stjärnbaneret. Då. Och det var mer en patriotism. Jag alla veta, jag var stolt över att vara amerikan, sa han senare. Forman, en demokrat som älskade Lyndon B Johnson, kanske inget stöketecken, vars arbetsmarknadsprogram han hade att tacka för att han mot alla odds lyckades ta sig ur en kriminell tillvaro i Justons värsta kvarter. Två kontrasterande bilder av ett dåtida USA skulle ställas mot varandra i en kamp som hela världen kunde följa. Men den som fick det här att hända var på promotorn Don King. Ni kommer ihåg han hade med håret va? Han hade suttit inne för dråp och fördrivit tiden i fängelse med att läsa Freud, Kant och Shakespeare. Ja, Freud ja. Mm. Kings karaktäristiska frisyr gav honom skenet av att befinna sig i fritt fall. Men hans karriär pekade rakt upp att Det var King som fick boxarnas signaturer på papper och, uh, mot en rekordstor prispott på 10 miljoner dollar. Pengarna hamnade i Kinshasa drygt, drygt tio år efter att Ali övergett Cassius Clay, som man ansåg vara ett slavnamn, hade president Joseph Désirée Mobutu bytt sina koloniala förnamn och blivit Mobutu Sese Seko och Kongo hade bytt namn till Zaire. De första fem årens skräckvälde under Mobot. hade ersatts med ett politiskt lugn och nu var landet mitt uppe i en nationalistisk omstöpning kallad ”authenticity”. Ja, en titelmatch i boxning kunde sätta Zaire på kartan. Mobots kassa hade stärkts av de höga kopparpriserna i spåren på, av Vietnamkriget. Något som borde besvärat krigskritikern Ali Mer än det gjorde. Ja, som sagt, jag är inte så säker på att alla hade full koll på allting hela tiden. Jämt alltså. Nej, nej, faktiskt. 10 miljoner dollar motsvarande 3 av landets BNP. Investeringen skulle löna sig med råge. Men pengarna som sändningsrättigheterna gav gick direkt in på botens privata investeringsfond. Detta svinn var ändå marginellt i ett större perspektiv, som heter ur ett större perspektiv då, sett till den skenande korruption som med tiden skulle prägla Mobutus säger, mannen med leopardhatten, var förlagen till klichéerna om korrupta diktatorer. Han har låtit bygga ett Versailles-inspirerat pal Versailles palats i hembyn. Mm. Komplett med extra lång landningsbana för Concordeplan som han vid flera tillfällen chartrade av Air France för eget bruk. Ja, atleterna använde ett av Mobutus palats för träning. då de när de landat i Kinshasa Längs vägen från stan reses gigantiska plakat som slog fast att det var en match mellan två svarta i ett svart land, organiserat av svarta och sedd av hela världen. Det var en seger för mobutuism. Till en parallell musikfestival flögs en stjärnspäckad skara artister in, bland annat James Brown Etta James, B.B. King, Miriam Makeba. De möttes upp av lokala stjärnor som nationalikonen Franco och hans T-pock-jazz. Men matchen skulle gå först om sex veckor efter festivalen. Sen får man spräckt ett ögonbryn under sparring. Ja, det var ju konstigt. Och... Ja, konstigt. Det här. Och så beskriver man då också boxarna i det här. Och det var också konstigt. Därför en annan grej, George Foreman landade med sin dag och så råkar vara en chefer av samma sort som kolonialmakten Belgiens polis hade använt i Kongo bara 15 år tidigare. Var det så glyftigt gjort, eller var det kanske meningen rent utav? Jag vet ju inte. Nej. Ja... Ah. George kommer hit med en hund. Jag behöver inte berätta för er alla hur många hundar som bussas på er genom åren. Vilken typ av hund tog han med sig? En belgisk schäfer. Och vem var det som förtryckte er? Belgarna. Så vad gör det honom till? Sa det och Ali retoriskt. Jag vet inte. Var inte det här politiken då då kanske? Ja, ah. det verkar ju som det. Är. Samma trumpska logik använde Ali, Ali för att visa, med komplexa uträkningar att han borde vara favorit att vinna matchen även om oddsen var 1-3 till Formans favör. Ali var den enda som trodde att Ali skulle vinna. Ja... Det skulle inte bli någon dans, alltså. Den här morgonen, 30 oktober 74. Mm. Ja, det var ju konstigt. Det där var ju konstigt. Mm. Mm. Ja. Men speciellt alltså. Rope dop, dope dök upp där, Mm. George ran out of gas, alltså. Mm. Ja, inte konstigt det här, alltså. Faktiskt. Mm. Rumble in the jungle. Alis ja. ah, unika roll i idrottshistorien. Mm. En av de kla sista klassiska boxningsmatcherna. Ja. Ah. Faktiskt. Mobutu såg aldrig matchen själv. Nej. Konstigt alltihopa. Eller är det inte så konstigt? Jag vet inte. Mm. Ja, över hundra döms i jättelik i Belgien. Mm. Med eller utan chefer frågar vi väl. Vi får knyta ihop det lite. Ja, väldigt underligt det här alltså. Mm. Det kan man ju säga. 100 över hundra döms i jättelik De kommunicerar via krypterade appar. Och och smugglade tonvis med narkotika till Europa. Men chatttjänsten var avlyssnad. Kan ni tänka er alltså. Nu döms fler än hundra personer till långa fängelsestraff i vad som beskrivs som ja, det största rättsfallet i Belgiens historia bland de dömda. En polis. Mm. Ja... Det finns nog många inblandade i det här som kanske inte kommer att redovisas. Ja, lika bra kanske. I flera år hade gänget ostört diskuterat sina brottsplaner via den krypterade appen Sky ECC. Ett favoritverktyg bland kriminella nätverk över hela världen. Ja, vad ska man säga alltså? De hade smugglat tonvis av narkotika, framförallt kokain och cannabis i container från Sydamerika och Marocko till Belgien och vidare ut i Europa. färna, gick till en början lysande. Men vad de inte visste var att belgiska, franska och nederländska myndigheterna år 2021 lyckats knäcka chattjänsten chatt chatt av avlyssnade meddelandena. Ja, vem som hade konstruerat den här chattjänsten och, och tillhandahållit den, det framgår kanske inte riktigt. Nej, det gör ju inte det. Ja. Under en tid kunde polis övervaka drogkartellens framfart och samla in stora mängder bevis. Därefter följde en rad raser och gripanden i flera europeiska länder. Nu är inte jag säker på det här riktigt alltså om eh, det här med att samla bevis. Det är lite grann som stingoperations... MOT va? Mm. Men det skulle kunna användas på andra håll. Jag tror det också. Ja, jo, så kan vi nog utgå ifrån faktiskt. Ja. På tisdagen dömde en domstol i Bryssel 119 personer till fängelsestraff mellan 14 månader och 17 år. Rätten anser att de bland annat gjort sig skyldiga till narkotika, vapensmuggling, penningtvätt, utpressning och kidnappningar. Försvarsadvokaterna tar plats i rättegångssalen i Bryssel då och Ja, på bilden. En tidigare polis dömdes till fem års fängelse för att ha försett kriminella med känslig information från politens, polisens databaser. Mm. Rätten ville belysa att den här typen av kriminell organisation destabiliserar samhället och undergräver rättsstaten, sade Dennis Gåman, talesperson för domstolen, enligt tidningen Financial Times. I några fall hade åklagare yrkat på 20 års fängelse i vad som har kallats för det största rättsfallet i Belgiens historia. De dömdas försvarsadvokater har kritiserat bevisföringen och hävdat att dekrypteringen av chattjänsten varit olaglig och inneburit en kränkning av privatlivet. Men domstolen avfärdade de argumenten. det argumentet. Är inte det konstigt? Måste finnas mycket muskler bakom. Mm. Om det blir så. Mm. Jag kanske är genomkorrumperad. Vet inte. Mm. Eller så är det något annat alltså. Mm. Belgien ja. Mm. Rättegången sätter ljuset på Belgiens växande problem med narkotikabrottslighet. Bland annat, sen, bland annat har hamnen i Antwerpen blivit en av de viktigaste inkörsportarna för narkotika till Europa. Har inte några svenska rederier en massa verksamheter i Antwerpen tror jag? Eller jag vet inte. Conny vilar idag faktiskt. Han behöver vila. Ja. Han äter antibiotika och sånt där. Inte lite lönt. Men mm, kommer inte in på fredag heller, för då är han på resande fot. Måndag är med, då sitter vi bredvid varandra. Mm. Ja, det närmar sig min ja. Och, ja... Anders Q. Björkman. <laughs> Roligt valt namn, alltså. Men, men, ja... ikväll flyr jag från korvstoppningen. Mm. Mm. Svenska mediers upptagenhet av USA får mig undra om intresset slagit över i osund besatthet. Jaha. När jag gör en granskning av de senaste två veckornas rapportering ger resultatet en fingervisning. Ju mer amerikansk kultur vi konsumerar desto mer hemtama har vi blivit. Nyligen så uppmärksammade, att många svenska brudpar vill att fader ska leda bruden till altaret precis som i amerikanska Rom-coms. Ja, och när kvinnan sen blir gravid anordnar den blivande modens vänner numera självklart en baby shower. Ja, shower kanske. Mm. Ja, och efter att ha sett tv-serier som Vita huset och House of cards och Vip vet vi också betydligt mer om de politi politiska intrigerna i Washington DC än om de i Bryssel. Fast det är ju EU vi har rösträtt alltså. Ja. Faktum är att vi vet skandalöst lite om det sistnämnda. En undersökning visar att Sverige är det enda EU-land där den främsta anledningen till att man inte röstar i ett EU-val är bristen på kunskap om unionen. Ja, tänka sig. Hur ska det gå med EU sin nuvarande form av tappning? Vet vi det? Har vi en aning? En indikator, en tanke, en känsla, kanske? Jag vet inte. Ja... Det är ju konstigt, alltså. Ja... Det är Ja, som sagt. Därför är det också tur att åtminstone en rännil av populärkultur som utbildar oss i EU-kunskap når våra breddgrader på Access-TV går just nu en tredje säsong av den riktigt roliga satirserien I Unionens tjänst. Men i slutändan kan vi naturligtvis inte förlita oss på tv att TV-serier ska lösa våra demokratiska eller demokratiproblem och kunskapsluckor. Till det har vi tredje statsmakten. Fria medier som ska granska regering och riksdag och eftersom Sverige är med EU Även parlamentet och kommissionen i Strasbourg och Bryssel. Men blir det verkligen gjort? då? Verkar inte svenska medier snarare så upptagna av USA att ha gränser till besatthet? Ja, jag vet inte. Vad kan det här bero på? Kanske det beror på att egentligen så är EU ett CIA-projekt. glömmer q här alltså. Mm. Spelar det någon roll allt det här? Då? Men det kanske gör det ändå. Det är ju något slags eh, ja, Europas förenta stater. Men, men, men egentligen så har inte befolkningen skit att säga till dem. Det är ju konstigt. Mm. Men det skulle ju vara bra med en sådan organisation om den så att säga höll sträck för någonting annat än att bara gynna globalister. Det kan man väl säga ändå. Utan att överdriva. Ja, för att ta reda på hur det ligger till i det här då så har Q1 ägnat de senaste två veckorna åt att granska granskarna. Han har mätt då hur utrikesbevakningen ser ut i tre medier. 21 sändningen av SVTs Aktuellt, Sveriges Radios Kvart i fem Eko och eh, SvDs nyhetssidor. Hur många minuter respektive spalt millimeter har ägnats åt USA, EU eller krigen i Ukraina respektive Gaza under perioden 9 oktober till 22 oktober? Att en stor del av svensk nyhetsbevakning handlar om, en, om inhemsk politik är given men q eh, mätning här då, som naturligtvis bara är ett stickprov, visar att bevakningen av EU är lågt prioriterad. Valrörelsen i USA och krigen i Ukraina och Gaza får av naturliga skäl stor uppmärksamhet. Men trots att eh, processen med att ta fram ny, en ny EU-kommission för de kommande fem åren just nu pågår så är svenska nyhetsmediernas intresse för Bryssel synnerligen lågt. Alltså. Ja, aktuellt, Ekot och Svenskan lägger alla i tre alla tre i runda slängar 40 av programtiden eh, respektive tidningsspalter på redovisning från omvärlden. Störst fokus får USA. Aktuellt som tilldelar landet drygt 40 av utlandsbevakningen, medan USA hos SVT uppgår hela 38 procent. Hos Ekot får istället kriget i Israel och Gaza och Libanon, drygt 40 av utrikesrapporteringarna. Ämnet USA kommer här på andra plats. Ja, konstigt. SVT rapporterar om händelser i överlägset flest länder under mätperioden, men aktuellt värld är minst allra minst. Till Latinamerika hittar SVTs nyhetsprogram bara vid en enda tillfälle och då är det för att ja, One Director sångaren Liam Payne råkade dö i Buenos Aires. Afrika existerar inte överhuvudtaget, inte Aktuellt under den period jag granskat. Konstigt. Huruvida Kamala Harrison eller Donald Trump vinner i det amerikanska presidentvalet den 15 november lär få stor betydelse också i vår del av världen. Men med tanke på att nästan hälften av all svensk lagstiftning bygger på beslut i Bryssel och att svensk export till EU-länder är 5-6 gånger så stor som den till USA... Ja, det är konstigt. ...så måste man nog säga att EU-politik det vara viktigare för vårt land än vad svenska medier får att framstå som. Om en och en halv vecka är det val i USA. Nu är det ju kanske inte så lång tid kvar. Nej. Men eh, ja, om en och en halv vecka står det. här. Men, men någonting säger mig att kvällens Agenda i SVT därför kommer att erbjuda mig förnyad korvstoppning om Trumps och Harris och stater. Jag satsar i så fall hellre på eu så att det är i unionens tjänst som sändes vid samma tid i kvällens Ja, samma tid. I kvällens avsnitt rasar en öppen och rafflande strid mellan EU-kommissionen och EU-parlamentet. Ja, man vet ju inte. Mm, det ligger ju i tiden i alla fall. Mm. Och man har bestämt på, på SVT att man Ja, det så kallade vegobeslutet. Man ska bara servera vegansk mat där på. Ja. De representationsluncher och såna här grejer. inte det här konstigt? Och jag vet inte. Faktiskt. Ja. Ja. Och... Folk och, och. är jättearga på det här. Ja, Högerprofilen blir det då. Ja, oh, Edvard Blom i farten igen. Mm. Faktiskt. Och höger vänster-kulissen. Jag vet inte. Är det liksom... Borde vi inte ha vuxit ifrån det här snart, kanske? Ja, oh, man kan ju undra. Man kan undra. Mm. Ja... Oh. Ja, jag vet inte. Man bör påminnas om att artighet är en borgerlig dygd. Och att, ja, det är så pass, alltså. Det är en borgerlig dygd, ingen annans. Att vara artig, kall och ha kort i nära kropp? Jag vet inte. Är det borgerligt? Det? Men den falska solidaritetens altar, den gäller, den gäller inte borgerligheten. Ja, jag vet inte. Det är lite otydligt det där, tycker jag faktiskt. Och det verkar som Therese, Hultin, Therese Larsson Hultin sitter lite halvpyngligt till alltså. Ja. Och, och det är svårt att säga egentligen. Bara vad, vad ska det bli av det här? Och det verkar inte bli så bra för Therese faktiskt. Stackars Tessan skriver vi i den meningen. Ja. Det är ju konstigt alltså. Mm. Och Kamala Harris kan visst vinna, säger hon. Ja, hon kan hon det? Ja. Men nu när alla röstar så där så finns det inte så mycket röster kvar. Nej, det gör inte det. går inte att välta det här om man. På det. Är... Nej, det går inte. Nej. Ja, jag vet inte. Spelar det någon roll, tror ni, att det här med. Valsedlarna och det där med vattenstämplare? Skulle det kunna komma att ha någon betydelse? Ja... Men varför har man inte... Ja, jag vet inte. Är det för att samla bevis som blir det här med belgisk knark? Ja... Belgien är en kolonialvälde då. Ja. ja... Ja, men det är så mycket med det där som man vet ju inte längre helt enkelt. Mm. Det kan man inte säga, nej. Ja... Vi vet inte vem som vinner, skriver Therese. Då då. Nej, det, det är klart det. Mm. Märkligt alltså. Ryssland kräver Google på 20 kvintiljoner dollar. Mm. Rysk domstol hävdar att Google måste betala en extremt hög bötesumma på 20 kvintiljoner dollar. Ja, det skriver flera medier med hänvisning till ryska kanalen RBC. Ja. Jag vet inte vad man ska säga om den då. Ja. Konstigt. Ja. Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Och Golfströmmens kollaps ifrågasatt och Vi pratade om det här med Rockström förra gången. Nu verkar det komma andra bud. Det är inte det konstigt? Man, man kan ju tänka sig att... Eh, nej. Faktiskt, ja... 40 klimatforskare i ett brev till Nordens regeringar. Ja, men frågan är långt ifrån vetenskapligt avgjord. Ja... Det var den här varningen jag med Rockström och dem Ja. nej, jag vet inte vad man ska säga egentligen. När Nu är de inte sams längre. Nej. Det är ju lite så konstigt. Och, och Och konsekvenserna för Norden kan nämligen bli katastrofala med snabb avkylning och ökad risk för extremväder, enligt dem. Ja. Mm. Havet är ett kaotiskt, väldigt komplext system. Vi försöker fortfarande förstå vad som händer, säger Susanne Lossier, en av världens främsta experter på havsströmmar. Ja, och när jag intervjuar henne om Golfströmmen och AM och i ett reportage från Lofoten förra året. Hon var då väldigt kritisk i larmen om havsströmmarnas kollaps. Och Forskare har fortfarande inte tillräckligt mycket data för att kunna dra säkra slutsatser, hävdar hon... ja. Nej, det är klart. Faktiskt, alltså. Mm. Ja, vi får väl se om det blir så. Då. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Jag vet inte längre. Och sen delade den här ser alltså, ut som den här vingen som han gröna trollet hade i Spiderman. Mm. Men den var ju någon gång på 70-talet. Mm. Den var nog nästan liksom ja. Ungefär när formen av och Ali träffades i djungeln. Ja. Ottomanska Europas sjuke man. Ja, faktiskt. Mm. Och jag har barn och försörja, hyra, att betala. Jag behöver veta att jag inte helt plötsligt står utan pengar och det blir ett glapp mellan utbetalningarna innan jag kan återgå till min tjänst på Sundsvalls kommun som jag nu är tjänstledig från. Skriver Backlund, araben där. Jag. Ja. Mm. Ja, hon verkar ju ha liksom... Ja, nu är konflikten öppen, alltså. Mm. Ja, missar man det där, så... Det är var även i Gävleborg, då. Ja... Jag vet inte. Och Verksamhetschefen polisanmäldes för mutbrott och dömdes senare till fyra års fängelse. Men ett av, ett av de bolag som mutat honom kunde ändå ja, teckna nytt eh, miljonkontrakt med Region Gävleborg och tre andra regioner. Mm. Men vi sitter och väntar lite på att det ska komma rättvisa av sig själva. Och sen behöver vi inte bry oss om något. Jag vet inte om det är så smart. Kanske, men det kanske det är. Det kanske det är. Ja. Ja. Faktiskt. Mm. Danske Bank svänger för att investera i kärnvapenindustri. Jag vet inte, börjar det bli tydligt något där nu? Kanske inte. Ja. Faktiskt. Ja, och Didier anklagas för övergrepp mot tioåring. Ja, det verkar ju väldigt märkligt alltihopa det här. Ja. Indexer. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är väl där va? Ja. Ja, som sagt. Mm. Ja, det är det. Ja. Ursäkta. Ja. Mm. Ja. Det här med liksom. Eller vad man ska kalla Våldtäkt mot en tioåring. Är det någonting som ska ligga på nöjessidorna? Jag vet inte. Det är lite grann som den här skräckporren nästan. Jag vet inte. Men som sagt, vi var inne på det här från början. Ja. Det kommer nog bli jävligt tråkigt för jävligt många. Det verkar så. Mm. Och det är inte minst i Sverige. Nej. Och fängelse har gjort med starkare, säger Stig första ord i frihet. Mm. Ja, det kan man ju fundera lite på. Mm. Ja, man undrar ju lite. Ja... Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga här egentligen. Alltså. Det var väl SVT, då. Flera chefer på Securitas är muthärare, bjudresor bjud, och sprit. Ja... Mm. Och så suger Daddy, inte Sugar. Mm. Är inte det här konstigt? Mm. Det är det. Ja, man vet ju inte. Och, och Securitas. Alltså man verkar ju ha mutat överallt alltså. Aha. I maj 22 jag Uppdrag granskning av två nyckelpersoner på Securitas, en säljare och en högt uppsatt chef varit inblandad i mutor i samband med en upphandling i Malmö stad. Det verkar vara så att det kryper fram korruption precis överallt. Och frågan är väl egentligen hur har det kunnat fortgå utan att någon har märkt att du sagt ifrån? Är det ett tecken på att det är mer utbrett eller mindre utbrett än vad man har förväntat sig? Jag vet inte. Nej, nej. Det är lite halvlöjligt det här skulle man kunna säga. Och, och hur är det på Securitas liksom? Va, va? Hur ser de på saken? Vet de? Känner de till det här? Eller? Ja. Konstigt. Och ja. Wall Street Journal. Mm. Påverkar investeringsklimatet. Mm. Ja det kan man ju tycka det är viktigt kanske. Och... Svenskan har ju en lång artikelserie om det här. Och vad står på spel och spelar, vad händer om Kamala vinner och såna här grejer. Ja. Och det, det där är ju lite märkligt kanske. Eller är det inte det? Kanske inte är det. Nej. Jag vet inte. Mm. Det verkar som det är folkbildning. Det artiklarna, om man läser dem i följd så går det liksom kursändring det är 180 grader nästan från början. Det är verkligt Det verkar som att det fungerar som i USA där nu demokrater i parti och minut strömmar över till Donald Trumps sida. Mm. Och Kamala Harris ska vi inte tala om. Ja, det är Mycket du där alltså. Ja, vi får väl se vad som kommer fram eller dyker upp. Ja, faktiskt. Uh, Mel Gibson har intervjuats av Jesse Waters. Uh, det var ju konstigt. Mm, det går ihop, alltihopa. Ja. Det är verkligen ett folkbildningsprojekt. Det gäller att plocka med alla. Vi ska inte sköta oss själva och skita i andra. Nej, det går inte. Mm. Och nu är det ja, Vithövde det. Kungsörnar då det. Som är i blickfånget, som är ute och fiskar och fångar saker utgör allegori eller metafor för annat. Ja. Det är ju konstigt. Ja. Och nu slår tyska krisen mot Sverige redan plockat hem 45 miljarder. Det går ju skittungt för Tyskland alltså. Ja, det är konstigt. Mm. Ja... Och örnar på långa rader. Ja, man vet ju inte. Mm. I väntan på Godot, kanske. Eller... Mm. Ja, man kan ju undra. Just. Och Ramsam Ramzan Kadyrov har rapporterat att det har... Ja... Konstigt det där alltså. Attentat. Attacker. Mm. Ja. Vad ska det bli? Det kommer bli... Krig! <hör> ja. Vi vet inte. Vi får väl se helt enkelt. Mm. Ja... Och en allvarlig olycka vid tisdagsmiddagen i Oslo. En av spårvagn spårade ur och körde rakt in i en butik alltså, i Oslo. Ja... Mm. Jag vet ju inte. Vad ska man säga egentligen? Ja... Både Stockholm och Lund har problem med CAF och deras vagnars bromsande. Och jul. Uh. Ibland förefaller offentlig, upp, offentligt upphandlade medel vara hanterade med inkompetens med snudd på intention. Ja, men eller hur? Är det inte lite så? Då? Mm. Det verkar väl vara så nästan. Det är som det är med flit, alltså. Ja, det är konstigt hur kan det kan bli så. Och äh, äh, låt inte yttre omständigheter skapa dina känslor och låt inte de känslorna hålla ditt omdöme gisslan. Ja, det kan man ju säga. Reine säger det i alla fall. Ja. Lite udda kanske. Man från Dalarna, moderator på barnporrsajt, döms till fängelse, uppdaterade igår. En man i 45-årsåldern års åldern, från Dalarna var moderator på en forum där barnpornografi spreds och hade själv tre hårdiska fyllda med över 1 200 bilder och 59 filmer på övergrepp. Han döms nu till nio månaders fängelse för barnpornografi, barnpornografibrott. Ja, jag vet inte. Mm. Ja... Undrar om de hade något. Undrar om de hade följt upp de här grejerna och geofansat. Alltså. Är det någon som inte tror att Sverige kommer framstå som det värsta pedofilnästet på planeten? Det tror inte jag att någon gör snart. Nej. Och varför har Sverige en så lydig befolkning? Det är det för att hålla bror på allihop? Eller vad på Men jag vet ju inte så. så det... Ja... Faktiskt. Det är lite udda, alltså. Och, och Världsbanken har tappat spåren, eller tappat bort, då, kanske. Ja. 24 miljarder. Man tappar bort alltså. Och jag vet inte, det kan väl kanske hända, men ja. Kanske det, kanske. Mm. Och det här med att amerikanska banker tjänar så mycket pengar. Tjänar att den svenska bankerna mycket pengar? Hunt Banker tjänar väl mer än vanligt i alla fall? Eller hur var det? Ja, jag vet inte. Ja. Ah, jag vet inte. Och Bibi, eller Benjamin Netanyahu, då... Han ser arg ut. Ja. Oh. Och, och Spanien annullerar eller stryker de här oh, ammunitionskontrakten med ett israeliskt företag. Ja. Oh. Ja, jag vet inte om det är någonting att bry sig om. Alltså, mm. Nej. Och nu ökar pressen på Riksbanken att storsänka. Kan ni tänka er vad konstigt? Verkligen märkligt alltså. Mm. Det är märkligt. Ja, som sagt, det är. Mörka tider. Fast det kanske inte märks. Det påstås att det är Facebook är nere i hela Europa. Alltså, jag vet inte riktigt om det är så. Mm. Men visst. Ja. Ja, som sagt. David Lagercrantz. Svensk journalist. Ja. Mm. Millenniumserien. Alltså, jag konstigt. Mm. De var gifta, ja. Mm. Ja... Han klagar på Patrik Sjöberg. Och hon blir chef för SVT. I de här tiderna. Ja. Ja, jag vet inte. Men vi lär ju få se det helt enkelt. Men, men man kan ju tänka på det i alla fall. Faktiskt. Och eh, ja... Det är speciella tider. Ja. Och Jorgens val där då. Mm. Jag vet inte exakt. Mm. Det var ju många som var arga på det här valet då. Eller missnöjda. Carl Bildt var extra missnöjd tror jag. Var inte det? Ja. Mm. Märkligt. I USA så var, var, där var det inget valfusk. Mm. Ja, vi får ju se hur det blir det här alltså. Och ja. Det här med Sabrina Sing alltså. Ja. De här Singpiraterna. Vem var deras uppdragsgivare? De där som är i Fantomen. Men det verkar jättemärkligt alltihopa. Alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Och Putins strand. De ska ta sig beslag. Ja, jag vet inte. Får vi får väl se. Mm. Ja. De har ju bättre ordning än vad på Lantmäteriet i, i Finland än vad de har i Sverige som inte vet vem som äger Villa Kassman. Det här är konstigt. Men tror du de frågorna kanske sitter ihop också dessutom? Och man vet ju inte. Den här Eriksson, där han var väl i faggen där han redan och från Åland. Han var nog det. Ja, mm. ja. faktiskt. Dan den är död. Mm konspiration, den där pjäsen som jag var intervjuad i för. Eller blev intervjuad för. Mm. Det där är ju märkligt alltså. Vi mm. får väl se om det är med den saken alltså. Mm. Och det var jättemycket folk som manifesterade och, och, och demonstrerade hårt, tungt liksom. Skriver Carl Bildt. Det är möjligt att det var det är, kanske. Jag vet inte. Och, och dala gör en grej där så ska Trump stå upp på Golfströmmen. Jag vet inte fan alltså. Mm. Det är ju konstigt det här alltså. Mm. Konstigt, konstigt. Och nu ska de räkna om rösterna alltså. Whatever. Mm. Susanne Osten, som sagt var. Och, och sen är det väl han då, den här Björk ifrån Region Västernorrland som är uppe eller vad, över på det där ja. valobservatörsgrejen. Faktiskt, ja. Mm. Och ja. Jag vet inte vad man ska säga nu. Det är konstigt allihopa. Ja. Faktiskt. Det är väldigt mycket och det sitter så intimt förknippat med varandra. Det är liksom svårt att värja sig inte är att det bara är regisserat, helt enkelt. Det är förberett, planerat. För att spela ut sig, för att skapa optik så att folk ska se bilden få uppfattningen och insikten. Mm. Ja, man vet ju inte hur det kan vara. Men en sak vet vi i alla fall att nu är vi inne i... med en vecka exakt, då, eller mindre än en vecka då till det amerikanska presidentvalet. Och nu får vi nog räkna med att det kan bli rörigt och därför så gör vi så här att vi kör lite kortare idag och vi får se imorgon, helt enkelt. I det, det här. Vi visste ju att det här skulle komma, liksom. Days of darkness. Mm. Men som sagt, vi är kärnan också, så det blir lite annorlunda här. Det blir det ju förstås. Mm. Faktiskt. Inte så lite heller, kanske. Mm. Miljörörelsen. Krigen. Det är väl det utomfinansiella som ska döljas med den här andra politiska kosmetiken. kosmetikan. Kolonialväldesfasoner mm. som doldes bakom sportswashing. Mm. Eller numera försöker man att dölja skuldmättnaden i det valutafinansiella systemet genom att klistra på en massa miljöhot eller klimathot kanske snarare. Tänk att det är konstigt när priserna nu går ner till exempel. och Råder det deflation då? Minskande mängd pengar. <laughs> Ja men om prishöjning är inflation. Då måste väl prissänkning vara deflation? Eller? Eller är det så att funktionsmässigt så har inte det här... Det korrelerar inte. bara en jävla ordsallad egentligen. Ja. ja. Det verkar ju som det är, alltså. Det måste jag ju säga. Mm. Faktiskt. Det är ju lite speciellt alltså. Ja, konstigt faktiskt. Mm. Det är speciellt. Men ni ska ha, som alltid, det största tack för ni utgör en förändring som vi får se i om bara. Jag vet inte. Ha förtröstan nu i alla fall. Mm. Vi vet ju inte, men det har ju varit cyberattacken och in i helvetet tydligen och alla plattformar är nere här i Europa och så vidare. Men sen vet vi ju inte hur det är på andra platser. Mm. Men här verkar det inte så farligt i alla fall. Nej, det är så. Vi får se helt enkelt. Vi avvaktar kraftfullt just nu. Mm. Men jag tror vi har ganska bra koll på det här med vad, vad de här PED-grejerna är till för. Är det är för utpressningen då eller och uh, Sen peddas det på liksom allt vad det går för att få uh, större massa av styrbara och kontrollerbara individer. Mm. Så är det. Men nu är det spännande. Nu är det spännande. Mm. Jag skulle säga att från och med idag. Till på tisdag. Mm. Det är alltså torsdag, reda, lördag, söndag, måndag, fem. Dagar och lite sådär. Alltså. Mm. Lite så va. Det är lite så. Det kommer att bli annorlunda och det kommer att bli väldigt jävla annorlunda. Och tänk nu på att det är inte att skita i sig själv och sköta an eller skita i sig själv och sköta andra. Det är precis det det är. Va? Det är inte att sköta sig själv och skita i andra som skapar ett långsiktigt hållbart samhälle. Det är faktiskt så. Och nu kan det faktiskt löna sig att vara lite så att säga, brysk i tonen i den meningen. Så folk åtminstone vet om att man står upp för det man säger. Ja. För sen efteråt då kommer det finnas en jävla massa människor som inte säger sig ha... Och så vidare. Men de människor som... Ja. Det kommer att bli de som har sagt och försöker. Det kommer att bli alla andra. Så är det ju. Och det ska man tänka på nu i den meningen att man ska inte sköta sig själv och skita i alla andra. Så alltså. Nej. Mm. Man måste. Sträcka ut handen i alla fall. Ja med det kära vänner så är det ju väldigt kort det här men det får ni faktiskt eh, acceptera och leva med. Hur bistert det låter alltså. <laughs> ja. ja, ni är fantastiska och jag är jätteglad för att göra det här tillsammans med er. Ni är världens bästa internetpublik och det är klart att det är inte så lätt alltså för alla att hänga med i det här. Så är det ju naturligtvis. Och ja... Vi får väl se om inte har någon Om jag har någon form av själslig tagning på det här. Nästa gång. Det här var väl en, lite grann den här psykosociala grejen där med... Kolonialismen från vikingatiden till Ostindiska kompanierna till belgiska Kongo. Hur det liksom... Man har använt olika saker i det här. För mm. att dölja vad som egentligen förs igår Ja. Faktiskt. Ni är fantastiska. Ni ska ha det absolut största av tack. Och eh, ja. Vi önskar er en trevlig piglördag så hörs vi senast på fredag. Men jag gissar på att det händer något där alldeles snart. Det känns som att det Ligger lite i farans riktning. Okej, okay. vi hörs vidare senast fredag. Tjingeling!